Hallå allesammans, alltså, Spinks här och välkomna tillbaka till en ny LSPFR video på min kanal då. Och vi kör den svenska polisbilarna, BMW. Vi körde ju den brittiska bilen förra avsnittet. Och ja, det här blev ju lite annorlunda nu. Ni alla tjatade så extremt mycket på de här svenska uniformerna. Nu blev det grönt, alltså, för att köra på. Så jag installerade dem också. Det var ett sånt jävla tjat om dem. Även om jag inte tycker om dem. Jag tycker faktiskt inte om dem. Vi kan ju kolla lite på bilen bara för. Det är ju trots allt, jag har knappt kollat på den här. Okej. Man kan se, om man kollar på värsta detaljerna. Kan man se att kanske lite lat gjort där. På framdelen och. Liksom, det är inte helt raka streck om man säger så. Så det är inte. Om man kollar på detaljerna så ser man ju. Om man kollar här ser man ju extra mycket. Men, ja, whatever. Sen uniformerna, alltså jag vet inte. Jättekul att det är folk som är engagerade i det här. Svenska, eller SPFR liksom, eller GTA 5 modding liksom. Men alltså tyvärr, jag vet inte. Jag tycker inte om dem. Jag vet inte vad det är som inte gör att jag tycker om dem. Utan, men jag kommer köra med de här i något avsnitt. I några avsnitt. Och antal med civila bilar då i framtiden. Jag kollar interiören. Ja, den är complete shit. Perfekt, okej. I alla fall, vi ska patrullera idag. Vi ska köra lite smålarm bara. Eller lite mer än det. Vill vi göra det? Nej, det vill inte. Vi gör det en annan gång. Jag vill se inte vad det är för något, för annars blir det förstör överraskning till er. Men vi åker här och så patrullerar vi det. Och så ska vi se om vi hittar något på vägen. Okej, vi fick ett larm om en polis som blev beskjuten. Så vi ska åka och hjälpa honom riktigt snabbt. Vi kör prio 1 dit. Vi har ingen mer information eller där dock. Så vi åker dit och ser vad det som händer. Vi ser. Slipper du en wet? Ja, det är inte wet. Eller jo, det är det väl. Nej, det är det inte. Inte direkt. Okej, så. Tja, kör du motsatt riktning här. Oh, tja, där var han. Wow, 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 wow. Shit, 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 shit. Wow, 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 wow. Oj, jag har sköten i pungen. I penisen. Oj då. Ja, okej. Suspect är nere, jag vet inte vad man säger. Vi kan ju rusa sina coroner hit. Det är nog bäst att inte ha en inte ha en död människa här. Jag kommer aldrig ihåg hur man använder det här. Men vi ringer hit en coroner eller vad fan det heter. Oj, där var bil. Jag bara, vad fan. Aha, det har vi en tillbörd, grabbar. Kolla. Jag försvinner. Okej, whatever. Det kanske är han utvecklare. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Men om ni vill ha om ni vill ha den här bilen, vill ha den igen, så finns den i beskrivningen. Alla mods och alla skips finns alltid i beskrivningen. Eller jag försöker i alla fall. Jag har så extremt mycket, så det kan vara lite svårt att komma ihåg dem hela tiden. Men okej, okay, så. De har... Oj, jävlar, kolla hela vår framdel sitter. Alltså. Hela vår framdel satt helt lös. I alla fall, vi... Ja, ah, okej, det där var ju inte så mycket. Vi blev beskjutna. Okej, men det var ju okej. Lite action där precis på början. Inte mer än det liksom. Men jag tycker vi fortsätter patrullera och se om vi kanske hittar någon. Varför står han still för? Jag bara, nej, i alla fall, vi syns igen nu. Okej, vi fick ett till larm här. Eller ett larm. Vi ska ha protection, prisoner transfer. Okej, okay, oj, jag tog fel larm, men vi kan ta en sån här ändå. Okej, okay, vi gör ändå det här. Okej, okay, så det här skriptet laddar jag ner. För att jag vill prova det, jag har inte provat det än. Så det ska bli en liten överraskning. Vi kanske ska köra prio 2 dit i och för sig. Eller det var urgent.
Så vi kör Puyetit. Varför jag inte ville köra det här, för jag tror man kommer få hoppa in i en annan bil med uppstyrning när jag kom dit. Så helt enkelt var det här egentligen Escort. Det här har funnits i GTA 4 som jag har helt komplett missat liksom. Men det är någon snubbe som gjort det här om då till GTA 5. Så att man får köra dem. Man får köra de här eskorten. Vi får se när vi kommer fram. Jag tror det är en sån i alla fall. Jag hoppas det, så att jag inte snackar goja här nu. Ta en liten shortcut här. Eller shortcut. Tar vi en höger och ska se vad vi... Exakt, ja exakt, det var det jag trodde. Så vi får lämna bilen här helt enkelt. Ja, exakt. Ja, det tror jag. Så vi kommer få, det här är helt enkelt, det är antagligen någon prisoner som ska bli transfer, eller så här bli, ja ni vet vad jag snackar om. Vi kanske inte vet, vad heter det? Ska bli skjutsad till, okej. Så vad heter han? Det är Dwayne Henry. Han har, han har fått 11 år i fängelse för att helt enkelt ha gjort, jag vet inte riktigt, men oskatt, någonting med oskattade pengar. Jag har tvättat pengar och försökt göra dem liksom rena helt enkelt. Så att de blir skattade. Jag vet inte riktigt vad det betyder med tvätta pengar. Ni process vet säkert vad det är. Escort här, prisoner transfer. Behöver man helikopter för det? Nej. Okej, jag hoppas inte han sätter sig fast nu. Så är det en skylt. Tjena, grabbar. Vi kommer förbi. Vi kommer förbi här. Ja, okej, fuck you. Ja, då kom den polisens bil. Vi ska eskortera dem här, vi ska se hur det blir. Jag vet inte riktigt om det här... kolla. Det blir alltid osyn alltså. Okej, jag vet inte hur snabbt jag ska köra. Jag ska köra lite samma kan. Var ska vi då? Vi ska till det här fängelset. Det är jättelångt, okej. Och sen ska det ju... jag ska stänga av dem här. Och sen kommer olika slags... på olika slags områden så kommer det vara olika slags liksom risk level som ni ser uppe. Just nu är det medium, så det är inte så jättehög risk att någon att kommer att försöka ta oss liksom. För grejen med konvoj att den är typ så här hög risk och de kommer liksom antagligen att det är liksom very important person där liksom. Eller det här är ju inte en VIP, men det här är inte prisoner escort så här. Eller var ändå rätt så mycket och kommer han lyckas fri, det liksom såhär, kolla, så nu blir det high. Så det är liksom stor risk att någon kanske har börjat ambushen här grejen nu, så vi får hålla koll överallt liksom. Och långsamt går det, det är, jag håller med. Ja, inget hittills, wow, här plockar folk mitt emot här, wow. All right. Vi kanske åker lite snabbare, för vi trots att motvägen här. Nej, det kan vi inte göra, okej. Kunde vi inte göra. Jag ser någon blipp där på kartan, så jag tror han håller på att komma till oss. Men vi får se. Jag vet inte riktigt om så insatt här. Vart är han? Så, bra. Ja, där är han. Okej. Vi har redan någon skottlossning. Vet du, vi kanske skulle ha... vad heter den här? Ja, vi fick den vapnet. Vad gör du? Är det han? Nej, det är inte han. Okej, grabbar. Chill the fuck. Whoa. Vem är det? Det är inte han. Skjut ni alla. Okej, vi har en lösta, grabbar. Okej. Kan vi typ åka tillbaka nu? Ska vi fortsätta? Alla får ju typ så här panik när man börjar skjuta, så det är så jävla bra att börja skjuta på en jävla motorväg när alla börjar köra typ 130 km/h liksom. Okej, undrar om han fastnar nu. Vi kanske måste resetta de här i och för sig. Ja, det där gick jättebra. Resetta dem så här tänkte jag på. Så, nu! Ska vi köra? Nej, okej. Måste vi typ eskorta honom själv? Nej, hoppa in. Han hoppar in. Härligt. Perfekt.
Perfekt. Kom nu, nu fortsätter vi vår resa här. Det är några miles kvar här. Ja, just det, det var någon som ville köra first person, så det ska vi göra. Absolut. Ja, jag vet inte riktigt vilken hastighet vi ska hålla, men 40 kanske? 40 verkar vara bra hastighet. Verkar komma att hålla för oss. Åh, kolla här, en annan polisbil. Tjena! Okej. Okay. Vad fan gick det nu? Ja, där. Oh, han kommer kapp. Nej. Vi har långt kvar här. Shit, här är det. Jaha, nu kör de av farten här. Jag måste stanna mitt på vägen. Kom hit istället, så kör vi här. Det här går mycket bättre den här vägen. Jag vet inte riktigt vad ni tänkte gå åka. Men, ja, all right. Vad fan var det där, liksom? Nej, så en liten bit kvar liksom. Oh. Jävlar. Hur många vindkraftverk är det där? 50? Nej, inte 50. 20. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12. Ja, det är lite över 20. 25, 30, 25, 30. Stycken kan. Oh jävlar, det var mycket mer. Wow, shit. Okej, det var lite fler. Wow, är det på andra sidan också? Nej, där var det bara träd. Okej. Här. Och vi ser fängelse på andra sidan. Vi ser fängelse. I can see you and others. Nej, vänta, hur går den? Hur går den? Vänta. Nej, jag kommer inte ihåg den. Och kolla, de har biljakter. Eller? Nej. Jag vet inte vart han skulle. Kan vi... Ja, oh, jag vet inte. Det verkar ha varit... Jag vet inte. Jag vet inte vad ni tycker, men... Förlåt, men de här eskorterna var ju lite bie faktiskt. Så vi åker bara över här gränden. Jag fuskar lite. Och så kör vi shift y, så vi sätter dem. Och sen bakom oss, perfekt. Ska vi öppna den här. Ja, okej, okay, den skulle ändå gå upp. För de där, ja. Och så kan vi ställa oss här. Ja, bra jobbat, Carl. Så. Se, ja, de klarar sig bra. Härligt. Ja, vi kan ha vapnet fram så mycket coolare ut. Jag successfully transported inmate. Yay! Yay! Never gonna do that again. Alright. Nej, men vet du, vi får hoppas att de gör det här kanske lite mer roliga. För det var ju inte så kul när det var en bilkorn. Jag tror att det skulle vara lite mer liksom... motstånd om man säger så. Men i alla fall, vi skulle ju trots allt köra med den svenska bilen idag. Så vi har en ANP hit. Och så tar vi den. Och så spanar vi den här bilen. Ja, jag vet, ni kommer lite bara. Men ta den andra trainen som finns. Den är mycket bättre. Ja, jo, men det ska jag göra. När jag väl orkar. Och kan jag få bort det där jävla... Jag kommer inte få bort dem, eller hur? Eller hur? Jag kommer inte få bort det. Right? Jag kommer inte få bort det, right? Nej, det kommer inte. Alltså, i alla fall, vi kommer ha den där Dwayne Henry så vi inte glömmer bort hans namn. I resten av vår liv här uppe i vänster hörn. Oh, yeah, whatever. Men vi hade en ANPR-hit. Vad det var för något? Jag inte ihåg. Eller jag läste inte, bättre sagt. Jag var så upptagen med min spana fram bilen. Just det, en grej som jag också inte tycker om med den här bilen, det är blåljusen. Men de är jätte... de är jättedåliga. Den är också på den brittiska delen, så det är ju fel på modellen. Men jag skulle ju helst vilja ha liksom en annan ljus fram till den här, men whatever. Stänger av sirenen så jag inte hör oss när vi börjar närma oss. Men ja, jag tror det är modellen, och den är antagligen låst, så... Han som har ritat den här skinnet kan väl antagligen inte göra så mycket med blåljusen. Men det skulle ju vara plus. Men kolla nu. Alltså det finns inget på marken i liksom. Det förstör lite känsla. Jag menar, jag tycker att den här är lite tråkig, den här ljusrampen faktiskt. Så jag kommer nog undvika att köra med den här ljusrampen i framtiden. Men jag kommer nog köra med den här i några episoder i alla fall liksom. Så liksom vi slutar. Bara för att den här liksom. Bara för ljusrampen, alltså det är så.
kommer an, för bilen, den tycker jag är bra. Men uniformerna, de tycker jag är lite mindre bra. Tyvärr. Vi kör in här. Och så har vi om där. Visning av blåljusen kanske. Okej. Trafikstopp on the target as the rope. Okej, vi får inte veta vad det är för något. Men vi gör trafikstopp här helt enkelt. Vi får. Så, det fick vi. Oh, han stannade. Okej, jag vill att du... Okej, så. Och så kan vi göra en... Jag vet inte riktigt, hur ställer de sig på trafikstoppen i Sverige? Då ställer vi bara sig direkt från bakom, eller hur? Det är väl ingen märkvärdigt miljö? Eller hur? Nej. Och just det, de här sirenerna brukar faktiskt vara mycket mörkare egentligen. Oh fuck! Oh shit! Herregud, får man inte prata i lugn och ro eller? Nej, jag antar inte det. Men hej, okej, okay, då var det klart liksom. Jag installerade ett någon grej som gör så att det blir mycket ljusare. Och det blir det ju. Så det hjälpte ju. Så nu måste vi ha... Jag var inte så beredd på det, jag fick inte ens göra någonting med det här. Vi måste ha corona service. Vi måste ha en till corona. Om han fortfarande, eller henne fortfarande. Han, hen, hon. Truppen är svapen. Då säker. Och så tar vi en till corona. Sätta. Ja, just det. Ja, okej. Okej, så vi söker igenom bilen istället. Och så kollar vi här. Vi söker igenom den så. Ja, bra. Sök där, ja. Okej, lägg in. Vi fittar lite kokain, okej. Ja. Hittar vi någonting annat här? Nej, okej. Okay. Bakluckan. Så hittar jag en sked i motorn. Oj, vad om vi hittar en bränd skit, vad snackar jag? Nitro's kit. Okej, okay, jag har ingen aning vad det är, men jag antar det är något med nitro att göra, antar jag. Jag har inte så insatt. Ja, vi vill inte sätta oss i den. Den är smutsig. Koka in den här. Okej. Okay. Söker vi igen det här. Hittar vi något? Perfekt, bra jobbat. Jag fick av det dörren, härligt. Okej, okay. A suspicious box. Okej, okay, men det är, ju sån här det är gul text, så det är ingen fara. Okej, okay, men vi ska göra en playcheck, vi behöver inte göra. Det är ingen live här, så vi tog tracken här bara. Så hoppas vi tar med han tar med sig dörren också. Här kommer han, tja! Tja. Okej. Perfekt, de där körde jättesnabbt. De där går vi att ta den. Okej, men det blir... de där körde ju sjukt snabbt. Men det där... Det där fixar vi. Åh, fuck. Det där var ju perfekt. Jag ville bara komma ikapp de där spinerna. Så vi tar en larmet är klart där. Och jag tror den här snubben. Right, det är han. Jag är rätt säker på han. Perfekt. Vad händer med honom? Klarar han sig? Han klarar sig. Okej, okay. Vart tog han vägen? Sving där. Fuck. Shit. Akta på dig. Snälla. Jag är lite bråttom. Jag är lite bråttom. Säg inte att jag tar bort dem. Ah, gud vad hemskt. Oh shit. Någonting kraschar. Ärligt.